Det här är vårt sista program och vi har valt att åka till Mattias Holgersson på Argos Fishing i Dalarna. Han ska förhoppningsvis kunna guida oss till en riktig storgädda. Till min hjälp har jag Niklas Bauer och metoden för dagen är flugfiske. Det är inte mitt starkaste område och jag hoppas kunna vässa mina tekniker. Varmt välkomna, jag heter Johan Rue och det här är Fina Fisken TV. Ja, allt bra. Kanon. Sover vi som grisar. Härligt. Ja. Ja. Ja, då antar jag att ni är redo för lite fiske då. Ja, ja. Kan du ge det på. Vi är ute och reka lite igår. Ser bra ut. Härligt. Ja. Vi har lite stark vind idag, kanske upp mot 12 sekundmeter. Men det ska nog gå bra. Får kämpa lite då, Johan. Ja. Kan bli effekt för flugfiske. Johan får lite tuff idag då. Ja. Ja. Jag är bara ute och köra och ta en stor. Hur stor är Lake Run? Lake Run är ju 66,6 kvadratkilometer, så det har ju lite vatten och det är bara rund. Sen har du ju tre vatten i Lake Run som man också kan fiska i. Dessutom Dalälven som vidare känns. Vi har lite. Ni har lite att fiska av. Härligt, härligt. Mm. PB då, Johan? Ja, PB. Ja, det låter bra. Är laddat för dig? Ja, laddat. Ja, något annat? Eller fisket? Nej, vi tar och följer på er. Ja, skitbra. För vi visa var de står. Ja. Har du vunnit alla fem, eller? Ja. Jag gjorde dem ikväll här. Vad duktig du är. Ja. Efter att du snart har alla de här blåst. Snart säger du bara wuff och så ligger alla i spaten. Så får du leta efter dem. Ska vi fixa ett stadigt PB åt det här nu? Kolla där, Johan. Härligt. Vi fastnar i linkorgen. Om det är det den är till för att inte för att ge mig lite övertag. Ja, just det. Du fick den här linkorgen man fastnar i hela tiden. Nej. Det är ju kanon. Och så fastnar jag i linkorgen igen. Så, nu är det slut med det här. Jag börjar helt enkelt. Lägg ner den utan, under det där så är det rent och snyggt i båten. Ja, jag la den under mig där. Ja. Gör som du vill. Första terroristen. Vi har ju lite vind idag som sagt, så att det är ju småbökigt. Men jag tycker faktiskt inte, alltså jag tänkte så här när man hörde att det skulle toppa 10 och medelvind på 4-5. Då tänkte jag, det här går åt peppan liksom, jag kommer inte få ut flugan. Och Nicky sa, men det är lugnt, det är inga problem, vi tar lite lävikar. Och det är sant alltså, hur mycket den blåser så finns det alltid en lävik. Nästan alltid i alla fall. Och då får man försöka fiska där helt enkelt. Och det går ganska bra nu, men förstör det mycket vinden för dig när du kastar som är lite bättre? Eller alltså hur resonerar man? Man kan använda vinden till sin fördel också. Eftersom har man liksom lite vind i rumpan så är det ju betydligt lättare att ha medvindskast om man säger så. Framförallt med de här stora flugorna. Men för mycket vind gör ju att det blir mäckigt liksom. Men man ska försöka försöka välja de platser som är lite enklare att fiska när det blåser riktigt mycket. Som idag när vi har en 8-10 sekundmeter behöver man inte ligga där det blåser som mest. Liksom. Eftersom flugfisket, de skyggar ju nästan ingenting när man flugfiskar. Så gör ju att man kan ha bra fiska även där det inte blåser riktigt lika hårt. Nej, botten! Åh, trött jag på det. Det är inte jättekomplicerat att fiska fluga, men det är väldigt svårt att fiska lika bra som Farbror Bauer. Speciellt om väderförutsättningarna är dåliga. Och det blir bara sämre och sämre. Och det är riktigt, riktigt tufft att vara gäddfiskare den här dagen.
Under förmiddagen tänker jag noga igenom mitt val av yrke. Men jag peppar upp mig själv och tänker att snart så tar vi en tia. Nicke, Nej, du har glömt kroken. Mm. Nej, skojar bara. Tubfluga. Man trär igenom tafsen och kroken. När man drillar fisken, då åker själva flugan upp så här, så drillar man bara på kroken. Fiffigt. Tänk om vi kunde få se det, en fisk. Absolut. Det hade varit något. Du kör bara tub nu för tiden? Ja, nu är det. Just för att jag kan se att jag har två krokar. Det gör du ju för inte, men titta på din fluga som du får på här. Har man dubbla krokar? Fast det något. Det gör ju att du har ju, när flugan är så långa, så har en helt annan möjlighet att kroka fisken där bak. Just det. Det gör ju att antal landade fiskar har ökat ganska avsevärt. Det kan man ju binda när man binder på enkelkrok också. Vad är det för luddigt huvud på den här? Det är fårull, sheep fleece. Det är sheep fleece. Man klipper till. Det gör att flugan trycker mycket vatten så den hörs bra under vattnet. Fisken känner ju av vattentrycket. Så jag ska köra orange, det är grått, och du ska köra brunt nu då. Det känns som att vi provar olika färgspektrum i alla fall. Det ser ut på långt håll som du har silvertejp här, men det har du inte. Nej. Det är lindat bindtråd och så har man lagt lite epoxy ovanpå. Ja. Kan jag få min ullskalle? Yes. Det går igen, tack. Sen ser du att det är en liten skallra mitt på din öre också. Om du tittar lite på den där tuben innanför där så sitter en liten plasthylsa eller en glashylsa. Ooh. Som gör att den låter när den skakar på den. Oj, oj, oj. Klick, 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 klick. Det är för att fyren ska höra det där ännu bättre. Så det inte bara känna och se utan ska också höra oss. Du har märkt vad bra det har varit idag. Ja, verkligen. Så då har man några flugor med sån där och några utan. Då. Så ibland så gillar de det där, ibland så tycker de inte om det. Luktspray? Ja, det funkar också. Det är härligt med lite snö. Jag tycker att vi... Ska vi åka och köpa pizza eller? Mattias Holgersson och hans kompis Kim följer oss i båt och fiskar de platserna som vi väljer bort. Dels för att hålla lite pejl på fisket och dels naturligtvis för att kunna guida oss till de bästa platserna. Just nu så vill vi bli guidade till en pizzeria och det är fort. Det är hagel va? Så vi pallar till åtta. Finns det kebabpizza eller? Oj, oj, oj. Kör du kebab eller? Nej just det, du håller på med så här LCTF-bantning. LCTF? Vad heter det? Pizzan ligger inte långt borta och vi är snabbt tillbaks på sjön igen och fiskar gädda. Där satt han! Härligt! Jajamensan! Men Johan tar täten! Inga problem. Nej, det är underbart ju. Det är den där kebabpizzan som gjorde saken. Ja, kul. Den här vill jag gärna se innan jag tappar den. Nu är jag stolt över dig. Kolla för att se. Är det bara för att det liksom är lättare grejer som den känns att den går och bonkar så där? Ja, den var inte så stor. Nej, men så liten var den inte. Inte förakta, hörru. Femma, sexa? Nej. Nej. Kom igen nu då. Åh, den sitter bara sista kroken. Hur gör man det här nu då med flugspö? Vik in spöt mot mig. Ja, men jag gör ju det. Ganska fint krokad där. Kan du gälgreppet, Nicke? Jag ska se, man kan lyckas med ett gälgrepp. Det kunde du. Oj, oj, oj. Ah, tjockis! Härligt. Ska vi se om du kunde hålla i gälgreppet ordentligt. Det kunde du. Det är fiffigt det där greppet. Vilken fin. Fan, grattis. Tack för kastinstruktionerna. Ah, den ser olekt ut. Den var olekt, ja. Grattis! Då har vi börjat dagen. Härligt. Tack så mycket. Oh, det var stor nu. Det var skönt.
Ja. Fin ju. Vilken fin tjej. Mm. Tänk att du kunde ta den. Den, ja. Den har nog lekt här. Den här är nog utlekt ändå, ja. För här i gapet så sitter det nämligen en annan gädda. Kolla. Helt otroligt. Kan du visa för kameran en gång, Nicke? Att du fick två gäddor. Jag fick två gäddor på en gång. Där är, leder du nu på tre fiskar då? Och kolla här. Om du vänder och visar upp buken. Har ni sett vilken tecknad fin buk? Ja, fin. Oj, oj, oj. 4,5 någonting, ja. Ja. 4,5. Riktigt härlig. På stekan. På stekan, ja. Härligt. Du vill också ha fisk hela tiden, va? Det är bra. Vet, får du en sån här 8. Får du en sån här 8-9 kilos liksom som tar det. Det blir ju... Då blir det bara ett hål här nere liksom. Härligt, Nicke. De är ju tokulekta ju. Kolla bitnan och jävus då. De har haft en hård vår. Kolla den här liksom. Slank som en... Här är någon som har tyckt att hon var god. Eller han var god. Satt på den här lilla kroken längst bak där. Johan, kolla den här killen. Han har haft det hårt i vår här. Stackars grabb. Stekan. Satt på en bakre. Skönt att ha den där. Jag kämpar mig fram under dagen och kasten förbättras väl lite granna. Jag försöker göra några fina kast inför kameran. Kör en backhand choppa. Nicky gör allt för att peppa upp mig. Han är en riktig kompis. Härligt! Där hade följa i alla fall. Hade du följa? Mm. Vi har fiskat länge tillsammans och han ser direkt när jag blir trött. Han försöker hitta på lite flugbyten och komma med olika tips. Allting för att jag ska hålla humöret uppe. Han har blivit en riktig fiskekompis. Gör rätt, Nicke. Ska jag... Gjorde du? Gör inte sådär. Gör mer såhär. Typ. Ta och så gör i skåran så. Så drar liksom långa drag. Nicke landar fisk på fisk. Och jag tittar på och lär mig. Jag försöker få in de rätta knyckarna och de rätta kasten. Vad den kör! Och även om kasten till slut börjar sitta så undrar jag om det aldrig egentligen ska ta och lossna ordentligt för mig. Det är kul på fluga. Akta elmotorn. Jag skulle få runt den. Ja, vi kan ta den här. Det är ändå en femma, Nicke. Jag ska landa den. Slut. Försök inte. Du litar inte på mig. Ja, nej, det var bara mig. Kör nu. Ja. Härligt. Hej, Nicke. Ja, femma var det kanske inte. Det var samma som. Samma som. Den är mindre än min. Ja. Mattias och Kim som följer oss lite så där på avstånd och går och småfiskar lite granna själva i kanterna och på djupranterna. Har helt plötsligt krokat en fisk. Men det är inte förrän fisken ska försöka landas första gången som vi inser att det kan vara
frågan om en riktigt stor fisk. Och det är inte riktigt bara frågan om en riktigt stor fisk. Det är en stor fisk. Det är en av tv-historiens någonsin största filmade gäddor. Helt plötsligt så blir den dåliga dagen väldigt bra. Vi har krokat en riktig gammal gädda. Mattias är van att landa stora gäddor och det är även hans kompis Kim. Man ser att de har fiskat mycket tillsammans och samspelet är väldigt bra. Han tar det väldigt lugnt och fint i landningen och det är nyckeln till att klara av att landa en sån här stor fisk. Man får inte stressa. Var sak tar sin tid. När man väl har krokat fisken så slinker de sällan ur. Och Mattias väntar tills han får ett perfekt läge att lyfta in fisken. Dels för att vara skonsam mot fisken, men också för att absolut inte tappa den. Jävligt synd att det var bara jag som fick. Så snart fisken är landad stoppar Mattias ner den i en säck, en så kallad karpsäck. Där får den stora fisken återhämta sig en lång stund innan vi mäter och väger fisken. Det ökar möjligheterna för en bra release. Den här fisken har visserligen lekt, men det är väldigt viktigt att hon får chans att leka igen och hålla upp ett bra gäddbestånd i Mattias vatten. Nu vet jag att ni alla är jättenyfikna på vad den här fisken väger och hur den ser ut ovanför vattnet. Nu ska vi ta en titt på fisken. Det är löjligt. Det är en löjlig fisk. Berätta nu då, vad väger hon? 11,5. 11,5. Och 100. 11. 119. Vilken avslutning. Det är bra jobbat alltså. Ni garanterade ju en 10 när vi skulle komma hit. Det är sjukt. Det är helt sjukt alltså. Vilken leverans. Vi skickar in här honan nu. Nu ska hon få simma tillbaka. Det ska bli kul. Ni som trodde att det var helt kört för mig ska få se på annat. Men jag och Nicke bestämmer oss för att köra en ny drift, en sista kant, en sista gång. Och det ger utdelning. Helt plötsligt så sitter den där. Jag har krokat en riktig drömfisk. Och Nicke får snabbt assistera. Flugfångad, va? Så det ska se ut. 8-1. Och vet ni vad? Det var på grön guld. Surprise, va? Ja. Det är dags för mig och Niklas Bauer att lämna er och vi tackar ödmjukast för visat intresse. Mina damer och herrar, jag heter Johan Rue och det här är Fina Fisken TV.